Idag så ska jag göra det värsta jag kan föreställa mig. Jag ska bli häktad. Pulsen är hög, jag har liksom paniken i halsen och gråten i halsen hade jag också förut. Är det här allt? Varje år blir ungefär 2400 personer häktade i Sverige, varav runt hälften är barn och ungdomar under 21. Vad möts de av när de kommer in? Vad får de göra och vad får de inte göra och vilka rättigheter har de? Det ska vi se tillsammans. Men innan det så ska vi träffa Linn och hon satt häktad när hon var 21 år gammal. Så jag hoppas att hon kan ge mig lite tips och tricks på hur jag ska klara av detta. Hallå, hallå! Hallå! Vad skulle du säga var det jobbigaste med att sitta häktad? Det jobbigaste var att jag visste aldrig när jag skulle få komma ut. Jag vet av människor som har suttit i flera år liksom, i häktet. Hur hanterar du den ovissheten? Hur klarar du dig liksom där inne? Jag ringde och terrade min advokat, försvarsadvokat som jag hade då, och frågade vad han trodde. Men finns en liten chans att jag kanske kommer ut imorgon eller om en vecka? Och han var ju ärlig med mig och sa att nej men Linn, jag tror inte det. Men jag skrev också i dagboken som jag skrev i varje kväll. Och typ tömde ur mina känslor och fick ner det på papper. Och det hjälpte väldigt mycket. Hade du några restriktioner och vad innebar de? Jag hade inte följa restriktioner för då innebär det att man inte får tv. Men jag fick ha tv, men jag fick inte ta emot brev eller skicka brev. Jag hade även bevakade samtal. Men hur var det med frisk luft? Fick man gå ut någon gång? Man har ju alltid tillgång till 1 timme om dagen. Men jag fick bara ångest när jag gick ut på den här tårtbiten som man kallar det. Eftersom det var ju murar och man såg ju knappt ut. Det gav mig mer ångest att gå ut än att stanna kvar i cellen. Jag är ju otroligt nervös, ångestfylld, för jag vet liksom inte vad det är som väntar mig. Hur tacklar du de här första stunderna där? Det som hjälpte mig det var att hitta rutiner, men att ändå acceptera läget som det är. För hur det än är så kan du inte göra någonting åt saken. Och ett tips är att alltid dra upp persiannen, oavsett vilket humör du än är på. Tusen tack för att du tog dig tiden. Ingen fara. Sköt om dig. Nu blir jag häktad. Jag vill låsa upp de här fängslena. Verkligen pulsen i halsen. Så då kommer jag släppa lös det här bakom. Har du några lösa föremål på dig eller någonting i fickorna eller någonting sånt? Smycken och sånt tänker du? Ja, då får du ta ur och lägga dem här. Då kommer min kollega och vi känna igenom dig. Det här är lite mer utförligt än vad jag är van vid och det känns jättemärkligt. Så kommer jag lägga kläderna här på bänken. Okej. Då kan du börja med skorna. Okej. Det här känns så... Jag känner mig så blottad. Strumpor. Strumpor kan du ta av dig. Pudelstrumporna. Ja, men då stänger jag till det här. Okej. Så, då kan du börja ta av dig byxorna. Det är en otroligt psykiskt påfrestande situation. Det är liksom inte någonting man är med om man inte varit här innan. Det är liksom ingenting kan förbereda en för att vara här. Hej! Varsågod. Tack. Så, vad är näst? Pulsen är hög. Jag trodde jag skulle känna mig bara så här, nu har du gjort någonting dåligt och nu ska du liksom få lida. Men man är ju egentligen inte dömd när man kommer hit. Alla är oskyldiga tills motsatsen är bevisad. Det är domstolens uppgift att döma dig. Jag hade ändå någon uppfattning om att man fick en naken visitering, att man kollade om någon hade gömt någonting i munnen eller någon annanstans. Vi kriminalvårdare har inte rätt att gå igenom kroppens håligheter eller så. Jag får inte be dig liksom hoppa eller hosta eller gå ner på huk eller någonting sånt. Vi kommer att hämta några papper här. Då kan du sitta ner och så kommer jag ställa lite frågor. Om det mot all förmodan nu skulle hända dig någonting här inne, är det någon person på utsidan som du vill och godkänner att vi kontaktar i så fall? Och vem är det? Då skulle det i så fall vara min mamma. Får jag kontakta henne någon gång? Inte du, utan nu har du restriktioner och då vill åklagaren veta vem du kontaktar på utsidan. Och du får ansöka om att få prata med någon på utsidan. Okej, och då får jag prata med dem när jag vill? Nej, inte när du vill, utan det blir ju då dels när polisen har tid och sen när den anhörige kan ta emot samtalet. Men det handlar nog mest om när polisen har tid. Har du under de 5 senaste dagarna i frihet använt något av följande? Narkotika? Nej. Alkohol i stora mängder?
Nej. Har du behandlats för depression någon gång? Ja. Har du under de senaste dagarna känt det som att livet inte är värt att leva? Nej. Har du under de senaste dagarna önskat att du vore död? Nej. Bara man ja på de här frågorna, då kan inte jag lämna dig, utan då är det sekundbevakning som gäller. Och då kommer du att transporteras till en cell där du får inte vara ensam helt enkelt. Vi måste ha full tillsyn på dig. Tills vi kan transportera dig till psyket där en läkare får göra en bedömning. Då, om du stannar till lite grann här, då ska min kollega kolla så att det är grönt. Ja, då kan vi gå med här. Jag hörde någon skrika. Jag lovar, jag hörde någon skrika. Det är så sanslöst att föreställa sig att bakom varje dörr så är det en person som är frihetsberövad. Inlåst på obestämd tid. Det är overkligt. Alltså jag är skakig. Det är verkligen någon där. Men det är ju så... Det är mindre än vad jag trodde. Det är ju ingen dusch. Dusch är någon annanstans. Ja, det är här utanför cellen. Det fortsätter vara någon som bankar på dörren. Hör man mycket skrik och bank och... Många mår ju väldigt, väldigt dåligt här inne. Som du ser, det är inte speciellt stort. Nej. Litet, trångt. Och om det är någonstans som man kan förvänta sig må dåligt så är det nog här. Att gå till rummet och känna och höra att någon bankar, någon skrika. Så otroligt obehagligt. I normala fall så får man inte ha någon kamera med sig här inne. Men i det här fallet så får du ha en kamera här. Så den överräcker jag till dig. Varsågod. Tackar. När jag går ut härifrån så kommer du vara själv. Jag kommer att låsa dörren. Du blir inlåst. Och sen kommer jag tillbaka när middagen kommer. Oj, ångest. Nu låter det kanske som att jag överdriver. Men det är så sanslöst läskigt att vara ensam här inne. Folk har liksom så här ristat med någonting, med en penna kanske. Liksom tecken och text och man kan verkligen känna i luften att det är någon som har varit här innan mig. Jag har fått bestick och glas utav plast. En väldigt trubbig kniv också. En deo, en tandkräm, en tandborste och en kam har vi fått också. En plastkam, ganska mjuk. Det är dags för middag. Så, varsågod. Där. Okej, middag. Varsågod. Tack. Och den här äter jag på rummet? Jajamän. Man äter alltid på rummet? Jajamän. Okej, ensam. Ensam. Ja. Det ser inte så här helt fantastiskt ut. Men å andra sidan så ser ju alltid så här Bamba-mat ut så här och Bamba-mat är skitgott. Så det kanske, skenet kanske bedrar. Vi får hoppas på det. Men ja, men vi testar. Maten var vad som mötte ögat. Inte så fint. Men skenet bedrog. Det var helt okej. Jag satt ju och åt. Jag tänkte så här, när jag äter så brukar jag ta upp telefonen. Så jag höll på att stoppa i min hand i fickan för att ta upp min telefon. Men jag har ju ingen. Jag har ingenting. Ingenting som är mitt. Jag lämnade verkligen Annie vid dörren när jag kom in. Nu är jag liksom bara häktad. Hallå. Så kan du ställa dig här så ska min kollega kolla igenom dina kläder så att du inte har någonting på dig. Mm. Och så jackan. Varsågod. Okej. Så nu ska vi till rastgården. Nu ska vi gå till promenadgården. Och vad kan man göra där? Ja, man kan gå en promenad runt. Kanske det är inte så stort. Det luktar rök den här jackan. Någon har rökt i den. Så det är andra som har haft den här jackan, eller? Precis. Men går man ut i de här dojorna, eller? Vi har tofflor. Idag blir det tofflor. Vi har också gympadojor som man kan få låna. Varsågod. Är det här allt? Det är allt. Är det här hela min promenad? Det här är allt?
Jag förväntade mig att rastgården skulle se ut lite så här en löparbana typ. Man kunde se kanske några träd och himlen. Men det här var liksom en box. Det var en box som jag kunde gå runt i. Kanske 2 gånger 2 meter ungefär. Jag blev så besviken och så chockad. Nu har du restriktioner och då är det inte tillåtet att kommunicera med någon annan. Så du måste vara tyst på promenaden. Ja, du menar att folk kan höra mig? Precis. Och det finns fler rum som dessa då? Ja, precis. Så att någon annan kanske går i gården bredvid här. Men vad skulle, om jag gjorde det, vad skulle hända då? Då får du avbryta din promenad. This is it. Jag trodde ändå att det skulle vara Inte tillåtet att prata här ute. Jag trodde att det skulle vara ett jättestort rum. Du får inte prata här ute. Man måste vara tyst. Okej, bara promenera. Yes. Ja, förstått. Jag fryser alldeles för mycket. Det är så kallt. Men jag är klar. Hallå. Jag är klar med min promenad nu. Är du färdig? Ja. Då får du komma in. Men det här kändes ju knappt som att vara ute. För jag såg liksom ingen utsida utan det var liksom bara kallt. Är det enda jag får göra? Det är det enda du kan göra utomhus här, ja. Nu ska du tillbaka till ditt rum, så då ska jag be att få din jacka där. Kan vi ge den till min kollega där bakom? Jag har precis bäddat sängen. Och jag är otroligt ångestfylld. Jag har svårt att andas. Jag har liksom paniken i halsen. Och gråten i halsen hade jag också förut. Så att ja, vi får se hur det går helt enkelt. Får jag komma ut nu? Får jag komma ut nu? Jajamän. Nice. Jag blev räddad från typ en panikattack. Det är så klaustrofobiskt här inne. Typ hyperventilerar. Får typ inte luft. Så nu ska jag få duscha. Nu ska du få duscha. Och vad får jag då? Jag får shampoo, balsam. Hur funkar det? Det finns kombinerad shampoo, balsam, eller shampoo och duschkräm inne i duschen. Ingen balsam. Hårtork, får jag det? Nej, det får du inte, tyvärr. Okej. Du har inte det. Då hade min albanska mamma sagt att jag blir sjuk om jag går runt i blött hår. Vad mer? Rakhyvel? Ja, du kan få en rakhyvel om du vill. Men du låser dörren efter? Jag kommer låsa dörren. Du har en pubis-situation här nere. Det är ju sådär välkomnande om man får skämta till det i den här miljön. Även fast den känns lite. Och så en prilla. Och även en pubis-situation här uppe. Å andra sidan kan jag uppskatta att det finns en spegel här. Det är nästan någonting man hade velat ha i sin egen dusch. För att se hur mycket man luddrat håret eller om man fått allting under armhålan. Så att det finns pros and cons med allt. Men det här gör det inte roligare att vara här. Och tvärtom så gör det mycket tråkigare. Rastgården var en besvikelse. Rummet är litet. Jag får inte göra typ någonting. Duschen kanske kommer vara min grej. Och så blev jag mött av den skräckinjagande pubis-situationen. Då är duschen klar. Det blir ingen dusch för mig. Jag kunde inte trycka in knappen och jag såg det som ett tecken från skyarna att det här inte... Det blir inte av ikväll. Så Då den får du av mig. Rakhyveln. Och bladet är kvar. Bra, tack. Nu när du kommer in på cellen så är det säkrad inlåsning för våran del. Och det betyder att vi kan inte öppna någon dörr utan vi kan bara öppna luckan. Om det är så att du får någon panikångestattack eller någonting då försöker vi prata med dig genom luckan. Och sen får du försöka hitta sätt att kunna hantera din situation här inne. Så är det färdigt för idag. Så då önskar jag dig en god natt. Det var någon som precis bankade.
jättehårt. De bankar precis skithårt. Alltså hela fönsterkarmen skakar. Har ni det? Jag har så otroligt mycket ångest. Alltså jag känner mig typ osäker nu när det är någon som bankar så. Jag vet ju inte vem det är som är i cellen bredvid mig. Som bankar så aggressivt och så hårt. Jag får se inget hur det blir för mig under natten, om jag kommer kunna sova eller om jag bara kommer ha en full-blown panikattack liksom. Men det här är verkligen min värsta mardröm, så vi får se. Godnatt. Åklagaren har hävt häktningen så du ska få gå fri nu. Yes, men innan det kommer ut så ska vi tömma din cell. Ta bort de här sängkläderna är verkligen det bästa. Alltså en av de bästa känslorna någonsin. För jag mår så dåligt. Så. Och här har vi dina grejer. Så då kan du ta de grejerna och ta med dig dem in till det där båset och byta om där inne. Så. Var lägger jag mina grejer? Ja, jag kan ta dem här. Skönt. Hur kändes det? Jag kan ju säga så här. Det är en upplevelse som jag väldigt, väldigt sent kommer glömma. Aldrig, tror jag. Och definitivt en upplevelse som jag aldrig någonsin vill uppleva igen. Sverige har många gånger fått kritik för långa häktningstider. Hur märker du att de som är häktade mår utav att vara här? Det är klart att jag kan se att folk mår dåligt. Jag menar, man ser på ansiktsuttryck eller gester eller liksom, om de är tystlåtna eller om de sänker blicken eller någonting. Men man försöker alltid fånga upp liksom, och ta varje chans att prata med dem. Frustrationen och ovissheten över att inte veta vad som händer, eller man kanske blir aggressiv eller liksom säger fula ord till personalen bara av ren desperation. Man vet inte, vad händer? När kommer jag ut? När kommer domstolen att besluta? Alltså just det här att bara vänta. Finns det andra som är unga som sitter här, eller till och med minderåriga som sitter här? Det sitter faktiskt barn, det sitter ungdomar, barn under 18, ungdomar under 21. Det är inte helt ovanligt. Finns det någon skillnad på om ungdomar då under 18 och vuxna? Som vuxen så kan du sitta frihetsberövad i 9 månader och därefter behövs det särskilda skäl. Men det är inte helt omöjligt att det finns särskilda skäl och att häktningen kan fortsätta. För barn så är det 3 månader, men även där kan det finnas särskilda skäl som gör att man får sitta längre än så. Jag har faced my fears. Min största rädsla har jag nu nästan kommit över. Jag gjorde det, jag är otroligt stolt och jag vill verkligen aldrig komma tillbaka.